Hallå, hallå! Likunus här och välkomna till en liten informationsvideo. Jag står just nu på ett ställe på Lekani. Ja, ni kan ju ganska lätt se vart det är, för där borta är Fabulania, våran huvudstad. Döpta fortet, Old City, ja. Så jag står ju på andra sidan den här sjön som ligger söder om Fabulania då. Och här ser ni ett par hus. Så ja, varför står jag vid just de här husen? Jo, vi har ju haft ett antal femårsjubileum på Lekani nu. Vi har firat att Lekani fyller 5 år i 5 år. Detta kommer bli 6:e året som Lekani fyller 5 år. Vilket betyder att Lekani fyller faktiskt 10 år den här påsken. Så påsken var nyligen. Jag vet inte riktigt vilket datum det var så här. Men någonstans runt påsken för 10 år sedan så grundades Lekani, den här världen framförallt då. Och spawnpointen var här borta någonstans. Vi ändrade den sen, men här någonstans spawnade man. Och detta är de första husen som byggdes på Lekani. De här blocken har inte rörts på 10 år. Det här kanske är det första crafting tablet som sattes ut på Lekani. Jag vet inte, det kan vara det liksom, det kan vara det. Men vi kan ju ta oss bort till Fabulania, som vi ändå känner oss lite mera hemma vid. Så här var vi bara i liksom en dag om ens det liksom. Sen drog vi direkt bort och hittade det här stället här borta. All right! Så nu är vi här i Fabulania, våran huvudstad. Och ni ser, där borta är 5 års monumentet som vi byggde för 5 år sedan helt enkelt. Och här är några av de första husen som byggdes. Det här och det här vet jag är väldigt gamla hus. De byggdes innan towncentret. Och då vill ju säkert alla ni vara med och fira att Lekani fyller 10 år. Vad passande. Jag tänkte att vi skulle fira det tillsammans nämligen. Ni som har följt mig tidigare år vet att jag brukar hålla en 24 timmars stream under den här tiden av året för att fira att Lekani fyller 5 år. Har det ju varit varje år basically. Alltså det har varit en bra meme liksom. Jag trodde att jag räknade fel första gången, så blev det 5-årsjubileum nästa gång. Sen insåg jag att jag hade fel den gången istället, och sen var det bara 5-årsjubileum resten, för fan, uppenbarligen kan jag inte räkna, så då kan vi lika gärna ha 5-årsjubileum. Men jag vet för a fact att Lekani grundades mars/april 2013. Och nu är det 2023, så det är faktiskt 10 år sedan. Då tänker jag att det börjar bli dags att sätta en spik i kistan för 5-årsjubileum-memen. Och köra ett riktigt 10-årsjubileum. Eller hur? Det har vi. Och då är det ju den här 24-timmars-streamen va? Som kommer börja klockan 18.00. På lördag nästa vecka. Det är alltså den 22 april. Och sluta 18.00 den 23 april. Söndagen där. Så vill ni komma in och kolla så kommer det streamas både på YouTube och på Twitch. Så ni kan välja den plattform ni känner er mest bekväm vid. Så det kommer vara LAN här hemma hos mig. Och det kommer säkert vara många kända ansikten som gör lite cameos på streamen. Och ja... Då säger väl jag inte egentligen jättemycket mer än så. Var där, eller vad ska där? Grattis alla som spelat på Lekani till 10 år. Let's go! Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Och vad nu tänker jag göra. Hej då!